You fucking piece of shit. You ugly ass looking motherfucker. You shit. Det här är ju size av en normal stor svensk penis. En mö finger det där. Det här är fan söndare, jag är färdig. Jonas, jag är Anders. Hej, jag är. Och kolla här, här har din mamma målat en vulva. Det här är party. Wakey wakey. Morning morning. Klockan är 01:51. Atta precis ringt och sagt att han är färdig nu. Så jag åkte hit, vart hemma och söv en sväng. Kolla nu, den här sidan. I stort sett färdig, inte riktigt. Nästan, samma sak där. Så nu är det väldigt, väldigt lite kvar. Men se jävla vad läckert det blir. Ja, ja, ja. Ja, så är locket på där när det målar. Så nu ni gött folk. Det är inte mycket kvar. Ska visa vad jag gjorde förut då. Jag tänkte på det ett tag. Fick ett ryck. Ska visa. Jag är rätt nöjd faktiskt. Ovant men kolla. Inget hår på skalpen. Lite shaved. Det är gött. Fortsätter söva då. Ser man tar sig upp vid 5. Fan vad gött. Nu när jag ser den här så ser jag verkligen ljuset i tunneln. Denna studio, denna skapelse. Vi ska få höra min music sen då. Ja. Clash i bash, clash i grash, clash i någonting, clash i allting. Så är vi vidare en stund då. Gå in till frugan i det varma fisluktsrummet. Det var gött. Har du gått ifrån potatisen? Potatisar, potatisar. Eller stiga att se. Ross and Shine motherfuckers. Idag är jag som är sjusövare. Vet du vad klockan är nu? Jag har gått upp för en liten stund sedan och duscha. 09:02, så det är inte varje dag. Jag är uppe 6 och springer innan för sövaren sig också. Och söver förbi dessa larma. Jag är lite trött när jag vaknar. Så det här är jag inte van att se. Fast, ja. Det ser ut som en sättlök. Bara skaffa lite färg på sig. Så inte en blek sättlök. Och en brun sättlök istället. Brun blir jag ju visserligen inte, men inte kritvit kanske. Nu är det så här att jag har ingen lust med ost. Jag har ingen lust med ost. Ja, nej. Jag har inte fått någon ost. Hello there, I am Oliver. I am from England, mate. You fucking piece of shit. You ugly ass looking motherfucker. You shit. Hallå där allesammans. Det var inte en britt. En arg britt ni såg. Det är jag, kolla vänta. Det är Pompernicus. Här har jag klätt ut mig till en liten lök. Idag, damer och herrar, ska jag tatuera Tallulah Boom. Tallulah Belt Halt. Tallulah Boombox. Tallulah Urch. Tallulah Birch. Kärt barn har många namn. Även Christos, Mythos, Legendos. Vi ska köra hans hand. Så ser man kan se här då när jag gör Birch på den. Vänta. Jaha. Originalis, så ser den ut. Tallulah Boom. Bula Birch. Och här ser ni, här har jag bara lagt på lite grå bakgrund. Som ska vara bakom till. Lagt på lite bös på den. Och mer bös så han blir liksom. Så här ser ni. Jag glömde, det ska vara prickar i ögonen och så där. Jag la 2 prickar i öga och en nere vid käften där. Klockan är nu inte mer än 11:49 och kommer klockan 16:10. Vänta, jag måste bara visa er en design här som jag blev dretnöjd med. iPad design som sen ska printas. Kolla på den här då. Ja då. Den ska jag lämna till Peter. Så han kan göra något fett av den. Fucking printelaricus Pompernicus. Här nu sitter jag här med Felchingo. Ska vi dra och äta? Felcher. Fanny Barduli. Äppelkreutzer heter hon på Instagram. Subscribe. Fanny Äpple undersök Kreutzer 92. Kom här. Gött. Då går vi tillbaka till L Studio då. Vad ska du gadda idag, Bark? Någon mask. Mask? Ja. Man har binikemask. Elon Musk. Elon Musk. Det är vilken stil i entré. Hallå. Tjena alla skinnbitar. Nu är vi 4 skinnbitar i bild här.
Skinn 1, skinn 2, skinn 3, skinn 4 och skinn Panski syns inte i bild, han är inte här just nu. Nu ska jag snart tatuera Tallolan Boombox, den här skallen jag visade er förut, ni vet. Och snart kommer ni alla att bli hänvisade till uttaljug.se även när det gäller att tatuera sig med inför besöket, under tiden, efter besöket och även Klarna betalningar. Så vi syr ihop allting till våran webbshop. Du är inte höjligt heller. Så det blir smidigt. Jag väntar inte. Jag var inte meningen att ha ljud. Jag menar att det skulle vara Utta Ljud. Utta Ljud var tanken, men det blev det inte. Uttaljud.se. Let's go! Bim, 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 bim. Bididin, ting, bum, bum. Bululum, bum, bulum, bum. Hello everyone and welcome to EF Marguerite. Today I'm gonna talk about my asshole. I know this is a tiny little room, but it really doesn't matter. My daughter is here as well. Hello and welcome to Poop Hole. A round of applause, please. Thanks a lot. I did not make a movie about this scene. Nu är han här, Bellman, Tallulah Boom. Dags för näven. Ja. Yeah. Här har vi han. Dödens skalle. Rätt på dasslök. Sättlök. Rätt på dasslök. Viss ena fingern då. Bara pekfingrar. Det här är ju size av en normal stor svensk penis. Mö fingrar det där. Ja, jag kan göra mö underverk det där kan jag säga. Underverk, alltså verk i under redet. Underverk med stora fingrar. Nu är stensilen på plats. Det här gött folk är fingrar det. Stilla nu så ni kan printscreena, ni som har något att fantisera om ikväll. Lullaby. Här är vi dödens skalle. Så där då, gött folk. Då är vi klara med... Vart är han? Tambula Bell. Klara med handen för dagen. Skindrino. Tjena. Ska vi dra och... Ska ni få se hur han blev? Jag är mycket nöjd. First session, here we go. Kan du bara ställa dig här i mitten av Lynns akvareller. Får se, stå här. Here it is. Hur kändes det? Tvärlugnt. Gjorde inte ont överhuvudtaget. Du tog det väldigt bra. Ja, tycker jag. Du sa inte ifrån en enda gång. Nej. Inte ens en sån här... Coolers. Nej, jag trodde det skulle göra ont, men det gjorde det inte. Så på en skala då, 1-10 kändes det? Ja, 10 bra eller? Nej, 10 är åt helvete. 1. Ja, det är bra. Alltså, look at the size of these penis. Jag menar fingrar. Stenbra. Gör en brofist och vi får avsluta här. Tjolö! Nu sitter jag här och väntar på Bente och Fältsson Pältsson. Så ska vi dra till Reality Lift och träna lite. Det blir ett litet bröstpass nu tänkte jag. Lite såhär halvsekt. Äter. Ja, sist när åt jag. Mos med Fanny förut. Jag känner mig lite mos. Hon fått in mig speciellt med mat idag så det är inget bra. Slarvas det med maten, unge herr Björk. Men, iväg och pumpa lite. Sen hem, käka lite tacos med frugan. Åja. Träna. Träna. Lyft. Verklighetslyft. Tjo. Hej. Nu tänker du kanske, men vad fan? Det här var ju inte vårt sist på i klippet. Det är någon så att Erik glömde hela sig själv. Alltså, det enda han kom ihåg var kameran från gymmet. Så ska visa vart dödsplatsen var för herr kameran. Så låtsas att du är kameran. Där. Glömde han kameran. Så tar vi väl ett varv. Kolla gymmet. Det är lite hantlar, väggar, tak. Och vi har tak på stället. En Erdor, den berömda ribbstolen som jag flet från väggen i det gamla stället. Jag har inte bestämt vart jag vill ha den. Benpress, sälrodd för hantel och hantlar och för skivstång. Boxningssäck, lite små mittsar och grejer. Hantlar såklart, cable och handtag och så vidare. Vikter, bänkpress, lite maskiner, även åt det hållet. Och sen in i löprummet som ska målas. Här har vi löpband. Här ska du in mer grejer såklart. Här har vi kök och dusch och lite sånt. Och här så ska Solfilms Olsson, jag menar Solfilms Olsson, foliera och sätta på våran logga och grejer. Men såna här skåp är ju inte görroliga som de är. Så då är det lite skoj och foliera dem, för fasen. Stort skithus, bra att ha. Åh, det här, den här vinkeln gillar Erik. Så här har vi gymmet. Där har vi lite kettlebells och hantlar. Här har vi assultbike och rodd. Sen så tar jag ett varv och så går vi. Så att det är lite obekvämt så här. Fetaste väggen som herr Björk, den andra, har gjort.
Log. Sådana här pads som jag totalt tappar namn på just nu. För att man kör overhead-grejer. Dubbla golv. Tavla heter det inte, det heter klocka. Använder vi oss mycket utav. Fett R. R. Sen klart man måste ha skåp vid ytterdörren. Om man är lat så tänker man ju bara gött. Då kan man bara öppna dörren och tjoffa in grejer. Och sen är det bara träna. Och sen efter man har tränat sätter man sig så här. Kakbug. Och så ben vi av. Så är det med det. Tjena, tjena. Reality lift. Skogall. Nu vill jag gärna att du ska sjunga på Inky Pinky Ponky. Daddy bought a donkey. Donkey dies. Daddy cries. Inky Pinky Ponky. Ho, ni kanske inte ser vem det är. Det är jag, jag lovar. Det är Pompernicus in the build, in the picture. Nu är det söndag. Klockan är strax efter 20. Jag och frugan ska dra till Bomstabaden nu. Till relaxen. We are on our way. Var ska vi nu? Bomsta, relax. Bomsta, Bomsta. Let's go till Bomsta. Avslutar vi veckan gött med lite relax. Börjar vi veckan med en timme på springbandy. Let's go. Det ska bli gött med bubbelvatten nu då, för det är kallt. En girlfriend är på hällare. Ta den här. Nästa dörr. The next door. Jävlar, vad det luktar klor. Klorilaricus. Det luktar swingers. Tror det har varit någon här innan också. Stanka kurv eller? Så vi är inne och swingar lite nu. Så det är gött. En liten bubble pool. En liten bastus. Ja, lite safting yta. Ett annat badrum. Kolla här vad hon tog med då. En liten götteskål. Här sa du. Är det inget gött? Nej, det är kallt. Det är kallt som bara fan. Där har hon träffat. Är det varmt? Jävlar vad man! Det här är fan söndag, det är gött för dig! Jonas, ingen vandrus! Vad gör du? Ansiktssång! Jävlar! Vad ska vara här inne då? Nu är vi in Dabastus och varje gång jag plockar upp kameran nu för tiden så har jag fulla munnen i godis. Och vart och köpt lite candy? Jo, gött! Nu är det blött candy. Är det blött candy? För vi hade en diabetiker bland oss som satt och åt ifrån poolen så att det kunde blandas med lite klorvatten där i. Men vad gör det? Det är bara Togge. Oh, nu får vi avbryta badandet på grund av ett vadå? Diabetes-larm. Ett så kallat Pompernicus-larm. Där diabetikus måste väga in sitt blodsocker för att se vad man ligger på. Här är jag, hej. Tar vi och säger ha det gött hej till lille spat. Det var gött. Vad tycker du, Ogart? Det var gött som fan. Ha det bäst. Let's go, let's do this. Nu ska vi dra till stubbutiken och köpa lite färg till brorsans vägg inne i kardiorummet. Se om jag kan få fram en bild här då. Jag gjorde en design för ett tag sedan som jag tänkte jag ska... Oh, här är han. Något sånt här ska jag göra. Sen så tänkte jag också de här, kolla. Kolla den här då. Mm. Det är liksom, jag vet inte, någon böller liksom. Men tänkte jag ta julgranskulor, såg av på hälften, limma på dem på väggen. Även ha några som hänger ifrån taket så det blir den värsta 3D-pisen av den. Den här målningen kan man heta Ronk. En boxningshandske. Hej, vet du vad jag är chockerad över när jag rakade av med mitt hår eller? Jag trodde jag hade mycket större huvud än vad jag har. Trodde du verkligen det? Ja! Hur stort är ditt huvud? Ja men alltså så sa Fanny Evelina också, för du är mycket mindre huvud än vad jag trodde. De ser mycket större ut utta. Jag tyckte du hade stort huvud om jag ska vara helt ärlig. Jo men alltså, jag tyckte det var mindre. Alltså först ansiktet så går det mindre ut så. Ja, det är för att jag har tågmuskler. Ja men det är som en lightbulb. Ja! Tågmuskler. Jag blir aldrig för gammal för det här. Nej, nej. Klockan är så mycket som 11:10. Vill du äta på och gå med sen då? Där. Vill du det? Ja, det är stenbra här. Mm. Inte riktigt lika. Det här är party. Nej, det är begränsat. Fan. Hej och välkommen till Kulörguiden. Idag ska jag lära dig allt om blackcocks. Va? Innerfitteråsa.
Vad sa du? Innerfitterosa, är det den där? Mm. Jag har inte tittat där inne så mycket. Ja. Då har vi ätit färdigt våran föda. Jag måste bara säga det där brödet kan här och baka är i särklass det godaste brödet jag någonsin har käkat. Det var, jag vet inte fan, den lilla beten som ligger där. Han var salt och han var 10 av 10. Är riktigt bra. God middag. Ligger där på, vad heter det? Boxnäs, va? Ja, Boxnäs industriområde. Boxnäs industriområde, ja. Exactly. Carbonara var dunder. Carbonara? Snedskur. Vad är det som här då? Den här har ju väldigt bra borst, men det här handtaget är så kort. Så det är ju inte en svår hålla. Den ser ju riktigt maxad ut då. Satan. Ta den här då. Det är jag. Det finns nog toalett här inne på Reality. Det är alltså Birras lillebror som har gjort det här stället med sin flickvän Michaela. Det är klart. En kirkbjörk. Tänkte jag att ni tar med den där till studion sen. Det kan vi göra. Oh, nice den var då. Det är annorlunda. Hello, look at this. Here we are going to do bilden jag visade förut då. Lite kalligrafia. Kommer du göra så som du gjorde på den första bilden att det kommer liksom gå över här? Med lite skugga typ på det här du gör. Ja, det kommer bli fett snyggt där. Jag tror att när man kommer in här, det jag gillar med att vara här med tavlorna som är och att det känns som om man är hemma hos någon. Mm. Det är inte, vad heter det? Commercial. Nej, nej. Det är inte någon sån här jävla franchise-gym där man kommer till en sån här, här kommer man hem till någon. Det är fett som fan alltså. Nej, nej. I like it a lot. Och kolla här, här har din mamma målat en vulva. Jag ser också en fitta. Jävlar, nu kommer Emily Bumbi snackat fram också. Hon kommer snart. Vulvish. Emily Vulvish. Ja. Ja, vi behöver röra oss också snart. Ja.